sitter i en vanlig Mercedes B-klass som inte är så vanlig, för det här är en gasbil. Gasbilar kommer mer och mer, fler och fler människor upptäcker inte minst de ekonomiska fördelarna med dem. Att köra dem privat, att köra dem som förmånsbil, framförallt om du kör med mot milersättning. Kostnaden att köra en gasbil är ungefär 8,20, motsvarande 8,20 liter kronor per liter bensin, så att det är alltså betydligt billigare. De är lite dyrare. Den här B-klass NGT som den heter kostar 12 000 kronor mer än motsvarande konventionell bensinbil, men så räknar från miljöbilspremie på 10 000 kronor så är det plus minus noll nästan, och det blir ju väldigt mycket plus när man räknar på kostnaden och fordonsskatten som är mycket lägre. Förmånsvärdet är mycket lägre om man har den som tjänstebil. Fördelen med den här bilen är då att den har en stor bensintank och en gastank, så räckvidden är ungefär 100 mil på den. 54 liter bensintank har den, jämfört då med de två närmaste konkurrenterna Opel Zafira och Volkswagen Touran, som visserligen är 5 plus 2 sitsiga, den här är vanligt 5 sitsig. De har ligger på 13-14 liter bensintank, det vill säga man måste tanka väldigt ofta, och nackdelen med gasen är ju då att man får tanka gas på ett ställe och bensin på ett ställe i stort sett i hela landet. Ett annat problem är ju då att gaspumparna är få än så länge. Det finns ett 90-tal i landet bara. Ni kan hitta listan på en förträfflig hemsida som heter miljöfordon.org, som bland annat Malmö kommun står bakom. Där finns lister på alla fordon, alla tankställen. Tidigare har det varit så att nästan alla tankställen har bara haft naturgas. Nu kommer fler och fler tankställen med biogas också. Och reduktionen då av koldioxid är ungefär 20% med naturgas, 80% med biogas. Så att ska man köra miljövänligt så är det ju givetvis biogas man ska köra. Här har vi en mätare där vi ser hur mycket gas vi har, och längst ner till höger sitter bensinmätaren. Och med en knapptryckning på ratten kan jag välja mellan att köra på bensin som jag gör nu och gå över på naturgas med ett tryck här borta. Och då lyser det en klocka där nere och står CNG där. Och den här omkopplingen är helt omärkbar. Likadant om man skulle köra på gasen hela tiden och den skulle ta slut, så går bilen omärkbart över på bensin. Gas, det är väl farligt, tycker en del. Kan explodera, och vad händer när man krockar? Men i den här bilen så har du dubbla golv till exempel, där gastankarna, liksom bensintanken, ligger mellan golven. Bilen är krocktestad med gas. Både tyska Tyv och tyska Dekra har krocktestat gasbilar, både konverterade och originalbilar, och utan några större skillnader och explosionsrisker. Så att säkerhetsmässigt tror jag inte man ska bekymra sig mer om en gasbil än om en bensinbil. Och servar man och sköter det, så är det samma sak med gasen som med bensinen. Jag tror inte att det är någon större risk med det.